Nästa. Så den här multiplicerar med den så har vi 8x upphöjt till 2. Den multiplicerar med den så har vi därmed 14x. Subtraherar med, grupperar jag den. Jag behövde inte gruppera det första därför att vi har ingen minus före. Så den här med minus före måste vi gruppera. Så den multiplicerar med den, då har vi 8x upphöjt till 2. Okej. Och sen negativ 2x. Och sen 16x. Och sen den här är negativ 4. Okej, förenklar vi. Så 8x upphöjt till 2. Och därmed 14x. Sen vi har subtraherar med 8x upphöjt till 2. Den här 2 blir ju 14x. Positiv alltså. Så har vi negativ före. Så har vi negativ 14x. Så negativ, negativ, positiv, 4. Okej. Okay. Och då, den här är 0. Den här är 0. Så då vill vi göra 4 som är svaret.